God jul allihopa och glad jul december. Och välkomna tillbaka till en ny julvideo. Och då tänkte jag liksom laka den för andra gången. Nu kör vi. Så här ser den ut. Jag har öppnat första luckan. Det är bara första, december när jag gör den. Men nu skulle jag titta andra luckan vad den finns. Den finns här uppe och den får jag öppna senare när jag har lagt upp den här videon imorgon. Ja, så ser den ut. Chokladkalender. Ja. Och det blir 22 delar till efter det här. Alltså det kommer gå sjukt snabbt. Alltså jag kommer sakna julen efter det här. Nej, jag vet inte. Men I love Christmas. Och hur har vi nu? Ja, det är det vakna. Det är mysigt. Som sån som spelar julmusik. Mm. I love Christmas. Mm. Ja. Nej, chokladkalendern. Ja, och tack för den andra videon idag. Så vi bara julgilla, julgilla och julkommande. Nästa video blir en speciell julvideo. Det blir när jag och pappa ska bygga ett pepparkakshus. Missa inte det. Och sen kommer det julprat med oss. Fyra delar kommer det julprat på. Du säger bara julgilla, julgilla och julkommande. Ha en trevlig bra fortsättning i min julsamhet. Så hörs vi i nästa video. Hoppas ni att det är bra julsamhet. Hittar det så hörs vi i nästa video. Julgilla, julkommande och julkommande. Missa ni alla en julvideo. Glad jul, Sandberg. God jul. Hej då.